Hej, jag blir det. Nu har jag precis kommit hem från arbetsförmedlingen och jag har gjort en ny handlingsplan. Det är ju så att man kommer in i ungdomsgarantin så ser man göra vissa grejer. Får man få jobb snabbare, man kan få en jobbcoach eller så kan man ha praktik då. Åh, mitt munsår är lite stort. Usch, vad äckligt. Och mötet blir faktiskt jättebra. Nu sitter jag hemma en liten stund och letar med min hund. Väntar till att klockan ska bli 1 så jag ska med min morfar och köra hon rörande. Så ska jag köra hem igen. Och under tiden så kommer min syster att hämta min barn på dagis. Så hon är väl här hemma när jag kommer hem. Och sen ska hon sova hos mig i natt. Och så blir jag med oss till syster igen idag. För imorgon så opereras min dotter. Och jag är jättenervös. Uff. Men det är ingen stor operation. Det är bara en daglig operation. Så jag hoppas det är bra. Nu ska jag få jobba med mandlar och polyperna. Men jag tycker inte om att min dotter ska söva sig en bra. Så jag är jättenervös för det. Så har ni något tips för nervöshet så kan jag alltid lägga ut det. Men det var typ det jag hade att säga nu. Så får ni ha en bra dag så länge. Hejdå.